Klart. Ett. Två. Kör. Väg då i kvällens första lopp, nummer 2 Nitro TB startar bra, invändigt nummer 1 Supernova. Längre utifrån kommer Per Moso, galopp för 4 och Shoes Highland och för nummer 12 Whitesnake. Galopp nu för 5 Moso. Strax mitt i den första kurvan, invändigt nummer 1 Supernova som håller ledningen med 2 Nitro TB på utsidan. Ja, där bakom just nu i rygg på ledare nummer 8 Tova Palema. Strax ledarskiftare framme när nummer 2 Nitro TB har tagit över ur den första kurvan. Framåt först i andra spår nummer 3 Tora Jupp. 500 meter på kilometertiden 19,1. Diskvalificerad nummer 5 Oso Björn Gop. Då har vi åter ledarskiftare framme. 3 Tora Jupp har nu tagit över mindre än 1500 meter kvar följd av 2 Nitro TB. Sedan på innerspår 1 Supernova. Som första häst i andra spår, nummer 6, Rosita Reerstrup, andra utvändigt 9, Edit. Har bakom sig som tredje häst i andra spår, nummer 11, Savignola Paulina. Ledande 3, Tora Jubbe på väg upp för passering 1000 meter. Kommer här till varvet, 2 km tiden 20,2. Går strax in på slutrundan, följd i ryggen av nummer 2, Nitro TB, först i andra spår 6, Rosita Reerstrup. Andra utvändigt 9, Edit, tredje invändigt 1, Supernova, fjärde invändigt 8, Tova Palema. Sedan avslutar nummer 11, Savignola Paulina fältet. Vi har haft galopp för nummer 7, Stig Vilgot i kön. Ut på den sista bortre i längdens ledning, nummer 3, Tora Jupp, har 6, Rosita Reerstrup snett utvändigt. Som tredje, nummer 9, Edit, 1500 meter passeras där på kilometertiden 19,8. Som fjärde följer 2 Nitro TB som femte, nu i andra spår, nummer 8, Tova Palema. 3, Tora Jubb in i slutsvängen, har mindre än 500 meter kvar, först i andra spår, nummer 9, Edit. I rygg på ledare nu 6, Rosita Reerstrup i tredje spår, provar 8, Tova Palema som finns som fjärde. Med som femte häst också nummer 1 Supernova. Det ska avgöras, klockan ringer för ledande 3 Tora Jupp som kommer in för upplopp följd av 6 Rosita Reerstrup. 6 Rosita Reerstrup ut i andra spår vid upploppets början, mindre än 200 meter kvar. 3 Tora Jupp leder, utmanad av 6 Rosita Reerstrup. På stretchen kommer också 1 Supernova. 1 Supernova, den som går fortast är den sista biten. Hårt in mot linjen, men vi har nummer 1 Supernova. Diskvalificerade nummer 10, Refrigerator, och nummer 11, Savignola Paulina. Resultat lopp 1, Q-markets lopp, här segrade nummer 1 Supernova och Peter Järven. 2 blev 3 Tora Jupp, Thomas Hörberg, och 3 blev nummer 6 Rosita Reerstrup, gångna i takten. Ordningsföljd 1, 3, 6,
Segrande Supernova är uppfödd utav Maria Järven i Laholm som också äger och tränar och i sulky sitter Peter Järven, hälsar hela kretsen kring Supernova. Välkomna fram för kvällens första prisutdelning. Q-Market mer än bara bredband. Har vi en representant från honom? Q-Market? Ja, vad är mer än bara bredband för slogan egentligen? Vad gör ni för någonting? Säljer bredband. Och mer, vad är det som är bra med bredband? Jag kom hem hemma. Varför ska jag byta? För att det är väldigt kundanpassade och arbetet för att göra det. Och det är? Att kunna få nöjd. Så jag ska vara nöjd med mitt val om jag väljer det? Jajamän. Alla ni som lyssnar ska välja Q-Market, så blir man nöjd med sitt val av bredband. Ska vi sammanfatta så? Peter Järven uppe i Vinlandsviken också ska få blommor. Mannen som är väldigt, väldigt duktig i sadeln visar sig vara en rackare för att köra travlopp. Och han gav ju 56 gånger degen. Var det bäst på att köra lopp eller kimpussas? Gratulerar! Hur gick tankarna i början av loppet? Du hade Peter Untersen på utsidan, men du ville väl svara den? Ja. Vad gjorde du? Alltså, drömmat att trava lite dåligt under den kurvan, så jag tänkte att jag måste släppa honom. Ja, jag kände hästen här så väl. Hon skiftade kvar och banan var kanske inte riktigt heller så mycket runt under. Så det var mycket bra. Och så var det ju väldigt, väldigt grönt. När jag kom upp till där jag sitter sa en gubbe till mig att ettan är värmare rätt bra, men så är den fin ute i provstolpen också. Den kanske inte borde stå i 56 gånger. Efter värmningen, vad tyckte du då? Jag tyckte hon kändes fin. Hon hade tagit en loppet på Jägers på så sätt. Som sagt, vi kollade här med henne väldigt mycket. Hon fick inte träna och faktiskt lite grann. Men jag tyckte hon har tagit en loppet på ett bra sätt. Så att det borde finnas en. Och det var inte så att det var sesam öppnade in på upploppet att du kunde köra och fram, utan det var mycket att runda och fram och tillbaka, höger och vänster. Ja, det kändes som att hon fått lättare över vagnarna framför, men hon kändes så fint hela tiden. Som sagt, hon har lite lättare att skruva upp och köra den här skolan. När fick du upp känslan att jag hinner in? Egentligen när hon fick fritt spår, när hon fick lite häng på Torfons där och fattade att hon skulle gå på insidan. Och det öppnade sig ganska bra på insidan där. Då tog hon ner och spegade på lite mer. Så att hon får hålla igen och flytta och ta det hela med. Det är mycket bra. Du ska även rida Sinoma Drick sen i motelloppet. Vad har du fått för information? Än så länge ingen igen när hon slått upp den. Det ska bli väldigt, väldigt roligt och det är jätteglad där. Stort, stort lycka till och grattis! Tack, tack. Peter Järven inleder kvällen. Han vinner med nummer 1, Supernova. Kommer kvällens första segreflering i Q-Markets lopp. Nummer 1 Supernova, tränad av Maria Järven i sulkyn Peter Järven. Call them.
Delsiff lopp 1 här segrade nummer 1 Supernova Peter Järvi.